Om jag vill klättra över låga murar behöver jag bara gå in i dem. Jag kan använda den här stenfiguren som mål för min lumosformel. Jag slår vad om att jag kan kasta flipphändo på den där väskan för att tippa den över kanten. Den här grenen kramar mig som en orm! Saker som dolts med magi. Jag ska klippa ändå för att knuffa blocket mot mig och använda det för att hoppa till den här kanten. Nu måste jag avslöja illusioner. Nu! Klipp ändå. Sovsalen ligger här uppe, Harry. Rensa tankarna helt, Harry. Tänk inte ens på mig. Och koncentrera dig på symbolen framför dig. Ser du trollstaven? Den kommer att börja röra sig längs symbolen. Precis när trollstaven passerar över pilarna trycker du på motsvarande piltangent. Den här övningen har tre delar. Du måste träffa alla pilarna rätt för att få fortsätta till nästa rond. Är du beredd att försöka? Rond 1. Kör! Väldigt nära. Väldigt nära. Väldigt nära. En gång till. Okej, Harry. Jag tror att du har gjort tillräckligt. Riktigt sämt bra. Flip hem.
äcklig pendel. Riktigt sämtbra. Alohomora! Använd piltangenterna för att styra din kvastkäpp åt vänster, höger, upp och ner. Ditt skydd. Se till att du inte tar så mycket skada av dunkarna och den andra sökaren. En Nimbus 2001 ger dig välbehövlig fart. Så är jag, Harry. Du har den nästan. Quidditch är en tuff sport, men skydden hjälper Harry. Du flyger automatiskt nära klicken. När du är nära den andra sökaren kan du trycka på kontrolltangenten eller handlingsknappen, vänster musknapp, för att knuffa honom eller henne ur vägen. Så är det här. Tackla till dig ordentligt så att du kan fånga klicken. Fängelsehålorna. Nu går du fram.
Försök inte tänka på allt struntprat om hemligheternas kammare. Koncentrera dig på symbolen framför dig. Trollstaven kommer att börja röra sig längs symbolen. Precis när trollstaven passerar över pilarna måste du trycka på motsvarande piltangent. Den här övningen har 3 nivåer. På varje nivå måste du lyckas träffa alla pilarna perfekt. Är du beredd att försöka? Rond 1. Kör! Bra, Harry! Du har gått vidare till nästa nivå av lektionen. 5 poäng till Gryffindor. Rond 2. Kör! Bra, Harry! Du har gått vidare till nästa nivå av lektionen. 10 poäng till Gryffindor. Rond 3. Kör! Bra! Du har klarat alla de nödvändiga övningarna. 15 poäng till Gryffindor. Skull. Flip händer. Skull. Flip händer. Ektoplasma gör att du förlorar livskraft. Ju längre kontakt du har med ektoplasman, desto mer livskraft förlorar du. Alla på måla. Skull. Alla på måla. Flip händer. Riktigt sämt bra.
mycket. Riktigt sämtbra. Flipendo. Riktigt sämtbra. Flipendo. Flipendo. Jag är i klassrummet för trolldryckskonst. Bäst att hålla utkik efter Snape. Idag har du äran att få duellera mot det stolta elevhemmet Slytherin, Harry. Slytherin får en oförtjänt smäll. Riktigt sämt bra. Riktigt sämt bra.
Rictus Sempra. Rictus Sempra. Rictus Sempra. Rictus Sempra. Rictus Sempra. Rictus Sempra. Jag hörde att äret i din panna rör sig som en orm. Då så, Mr. Potter, fixera blicken på symbolen framför dig. Ser du trollstaven? Den kommer att börja röra sig längs formen. Precis när trollstaven passerar över pilen trycker du på motsvarande piltangent. Den här övningen har 3 delar. I varje del måste du göra rätt för att få fortsätta. Är du beredd att försöka? Rond 1, kör! Harry, du har gått vidare till nästa nivå av lektionen. 5 poäng till Gryffindor. Rond 2. Kör! Bra, Harry. Du har gått vidare till nästa nivå av lektionen. 10 poäng till Gryffindor. Rond 3. Kör! Bra! Du har klarat alla övningar i fin form. 15 poäng till Gryffindor. Klumpsvampar kan släppa ut ett moln av giftig gas, Harry. Undvik dem, eller använd Defendo för att skära av deras fot. När du har skilt en urklump från foten kan du plocka upp och kasta den. Taggiga stickplantor skjuter ut sina taggar om du kommer för nära. Undvik dem eller använd Defendo för att skära av deras stammar. Defendo. Defendo kan användas för att finnas för att skära av andra sorter också. Pröva den på det där spindeln. Det där är en giftig tentakula. Låt den inte komma nära dig. Den har ett giftigt bett.
Du kan använda Defendo både till att lamslå den och till att skära av armarna. Defendo! Bogkrypare i trädan där som vaktar vigenträden. Kasta Defendo på dem för att få dem att försvinna. Defendo! Defender! Victor Sempra! Victor Sempra! Defender! Hör du Harry, vill du byta? Defender! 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 Victor Sempra! Defender! Victor Sempra! Victor Sempra!
Defender! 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 Alla på morgon! Defender! Skynda dig, Harry! Varje sekund är dyrbar! Oh, oh!
Rent blod. Jaha, det är lösenordet. Jag kan säkert använda det för att komma in i Slytherins sällskapsrum. Flipendo! Det är något som inte stämmer. Professor Snape! Vem är du? Du är ingen Slytherin-elev. Hörru, kom tillbaka! Jag tyckte att jag såg en Gryffindor-elev här inne. Koncentrera dig på symbolen framför dig. Låt inte mitt vackra utseende distrahera dig. Trollstaven som dyker upp framför dig kommer att röra sig längs formen. När trollstaven är placerad precis över pilen,
trycker du på motsvarande piltangent för att träffa målet. Den här övningen består av 3 delar. I varje del måste du träffa alla spetsar i rätt ordning för att få fortsätta. Rond 1, kör! Bra, Harry. Du har gått vidare till nästa rond. 5 poäng till Gryffindor. Rond 2, kör! Bra, Harry. Du har gått vidare till nästa rond. 10 poäng till Gryffindor. Rond 3, kör! Härligt, grabben. Du har klarat alla övningarna. 15 poäng till Gryffindor. Är du intresserad av ett byte? Är du intresserad av ett byte? Harry förtrollades av minnena som Tom Dolder visade honom. Kom nu! Jag måste ta dig härifrån! Kom nu! In i lådan! Det är ingen fara. Kom ut! Så ja. God kväll, Rubius. Vad gör du här nere, Tom? Det är över. Jag tror inte att du menade att döda någon, men monster är inga bra husdjur. Den har aldrig dödat någon. Kom nu. Det minsta Hogwarts kan göra är att se till att saken som dödade flickan blir slaktad.
Det var inte han. Han skulle aldrig... Det är inte han. Gå åt sidan. Nej! Nu!
Defender! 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 Riktigt sämre! Thank you.